Det var ju han, Pelle Lidell heter han va? Och jag har lite svårt för honom. Så då, det, han, du är ju alltid jättebra, så det är jättetrevligt att lyssna på. Men han, jag har lite svårt för honom. Vad spännande. Varför är det svårt för honom? Nej, men det är ju den här lyckade 40 plus-killen utan hår med glasögon. Och så ska de kompensera det här att de inte har hår. Det här är så elakt. Du vet, jag kan inte vara med någonstans utan att bli så elakt. Och så säger så Stockholmsnäbb. Jag åker till Maldiverna och över jul. Och dyker, var inte det han pratade om. Eller hur? Och det blir bara för att han ska visa hur härlig han är. Och så är han egentligen så här kort och inga hår. Jag syns bara, usch vad elakt. Det är så elakt. Nej, men jag kanske hade en sån, jag tyckte att min bild av Pelle förändrades lite efter. För att han Nej, men jag framstod tyckte mer som den bara... här förortskillen som hade blivit full med tåström och liksom ändå bara halkat in på Jag det, tycker sitt tjusiga bara yrke det blev på ett bananskal. exakt som man tänker Jag sig. ska berätta en hemlighet. Ja. Kan man så viska Ja, utanför så podden? här var det nämligen att när jag ringde upp Pelle Lidell för att bjuda in honom till programmet, då trodde jag att jag ringde min kollega här på kanalen, Per Lernström. Och så var du tvungen att ta honom! Är det sant? Fast jag tyckte att det blev bra, så jag är glad att Pelle ställde upp. Blev han förvånad? Det blev jättemärkligt när jag förstod att, för jag pratade länge och väl med honom, men jag trodde att det var Per Lernström. För Per Lernström är ju kanon. Det är en jättebra Ja, nu person. tycker Hade ju jag, jag blivit. tycker, jag tyckte, jag tyckte väldigt mycket om Pelle, ska jag För säga. grejen är, jag blev faktiskt lite förvånad. Nu tappar jag micken också. För det syns så konstigt. Så här, jag blev faktiskt förvånad att du hade honom som gäst. Vi kan ju hoppas att ingen hör det här. För det känns, om man gör en podd så känns det lite så här frizon. Att det, eftersom jag aldrig lyssnar på poddar så... Ja, jag blev jätteförvånad att du hade honom som gäst. Så nu är det en förklaring. Det är en förklaring. Jag talade i telefon med Per Lernström. Sen dök Pelle Lidell upp. Per. Ja, jag skyller allt på att det stod fel i Nyhetsmorgons telefonbok helt enkelt. Märkligt.